Fan, kommer du ihåg, nu vet jag inte om det här behöver klippas eller någonting, men hon hade, det här är många år sedan, jag körde en show, Fälkan var där på MC-mässan. Så hade hon en kille från Sydafrika. Uff, det är där hela den här grejen kommer. De har ju snott en get. Ja, det är så jävla skevt. Och har du någonsin blivit, stoppad när du har kört på bakhjulet? Aldrig. Du har aldrig blivit det? Är det för att de aldrig har kommit eller för att du aldrig har stannat? För att jag aldrig har stannat. Ah, okay. Du åkte på husrannsakan och allting. Ja, ah. Skitsamma. Då kom de hem till mig i alla fall. Tre gubbar på en lördag klockan 12. Jag sitter och spelar LOL. Går de igenom en 24MX-väska. Så bara sliter de ner den på golvet och kastar den. River upp alla. Måste de vara så jävla sviniga? Ja, men jag bara för att de har en husrannsakan. Jag har också hört. Länge sedan vi drack bärs till ett avsnitt. Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av den här skitpodden. Exakt. Ja, exakt så. Mm. Skönt. Idag dricker vi öl. De säger att vi måste göra det oftare. Ja, men nu gör vi inte det varje avsnitt. Nej, vi har inte gjort det på typ flera. Nu ska jag gå upp. Nej. Ja, men det är säkert så. Nej, hon får vänta. Ah, ja, vi har en gäst idag också. De gillar ju när vi har gäster. Mm. Och du har ju varit önskad. Är det så? Ja, det är faktiskt. Ja, det har vi sett. Ja, jag har sett folk som har skrivit. Ja. Mm. Det är dig och Gruffman. Micken där. Micken närmare. Micke. Ja. Ja, men typ det här avståndet. Ja. Liksom. Jag är ovan med det här. Ja, jag vet. Det, nu hade du en mandingo-kuklängd. Tänk dig din egen. Ja, vill jag väl presentera dig. Mm. Jonas Skoby. Stämmer. Kör hoj. Mycket. Mycket hoj. Mm. Ja, du åker fan det... så in i helvete. Ja, man har fan hört om dig sedan man var 10, under det. Alltså. Ja, innan moppetiderna. Är det så? Men hur gammal är du? 98, 24. Ja, ja men då kanske det var där någonstans. Ja, 14 var... typ, 13, 14. Mm. Du lär ju börjat där någonstans, eller ja, hur? Fan, det började back in the days med... Med några polare. Så vi startade ett moppe-crew, du vet. Och det blev YouTube av allting. Och man har varit på alla de här frihamna grejerna. Ja, just det. Mm. Och det är också grejer då. På den. Ja, fan. Ja. Fast slide. Ja, men det var fett. Nu du kör mest motard. Ja, nu är det bara motard. Lite cross, ja. men mest motard. Mm. Men jag var också på den här frihamnen-träffarna. Så vi har ju varit på den där tillsammans någon gång. Ja, garanterat. Vilken år skulle du? 99. Ja, men garanterat. Då har vi kört race. Ja, jag kör inte så mycket race. Nej, men det, ja, nej exakt. Nej, men det har vi säkert gjort. Det har vi säkert gjort. Ja, säkert. Ökte på den där. Jag hängde men mycket med Ihab. Han vet ju inte. Ja, Ihab Ahmed. Det är vad han heter. Ja, exakt. Ja, fan. Han är stuntat mycket med också. Ja, men han körde ju... Han slide körde, ja, exakt. Han var också... Men vart är du från? Du är från... Upplands Väsby. Ja, men då är du samma... Han var ju säkert med där i samma jävla gäng. Uh-huh. Och sen, du kör ju också en hel del show. Så att folk har ju säkert sett dig omedvetet när du har kört. Har ni sett någon åka på bakhjulet med en motard på någon så här show eller event? Då är det med största sannolikhet så är det den här killen. Garanterat. Ja. Garanterat. Ja, eller Elliot. Ja. Ja, han är med på riktigt mycket. Alltså. Ja, men, han är, måste ha köpt sig. Du är lite mer wild and crazy. Ja. Ja. Men vad fan, det är lite kul det där. Alltså, jag kollade ju på så jävla mycket stunt när jag var liten så här på mopp. Andreas Gustafsson var ju. Ja. Han gjorde mycket YouTube edits och grejer. Han var den riktiga kingen. Han var ju fan sponsrad av Yamaha och allting så. Han är väl härifrån. Ja. Sen var det som att jag vet inte hur det gick till om man gick supermotard och sen sporttoy eller var det vissa som gick till supermotard och vissa gick till riktig sporttoy. Ja, exakt. Där? Många hoppade direkt från moppe till sporttoy. Så det var det är fan alltid clash att antingen hoppar du till sporttoy eller så hoppar du till motard. Men det är ganska fett. Nej fan eller. Har du prövat? Men man kan ändå kliva på en lite snällare motard. Det känns som att det är svårt att kliva på en snälla sporttoy eller? Ja, nej det går inte. Du hoppar direkt till 600 om du hoppar någonting. Fy fan, hur stegar man ens på en sån där? Fan. En sporttoy? Ja, men du ligger ju över den. Ja, det är riktigt skum känsla. Och det är svårt att köra långsamt också. Det blir väl säkert. Alltså är du 18 bast hoppar på en sån där, då åker du på motvägen så kör du väl ihjäl dig istället för att stunta. Ja, men exakt. Alltså det ser så speciellt. Ja. Då måste jag ha såna här jävla bakträd på dem där för att hålla på att stunta sakta. Ja, de har 60 tand att gå typ i 80 blås. Familjepizza liksom. Ja. Fan, ja. David köpte ju en sporthoj. Han körde ju den 2 gånger sen han stått. Ja, vad fan var det? Var det en R6 eller? Nej, R1. Rätta, men du har prövat stegra på dem. Ja, fan. Jag har inga problem med att göra ringar och sånt med sån också. Men det ser de inte jävligt rappa. Nej, alltså fast det är ju en 450 också. Ja, men du skillnad med sporttoy, de har de här pizzadreven. Så du klatschar bara upp den
Och sen så behöver det inte hålla någon koppling alls. Den glider bara runt av dig själv. Den är på typ tomgång. Ja, exakt. Så tomgången ligger på typ 3000 bara för att du ska... Ställer de upp den typ? Ja, eller? De har bara en skruv. Men gör du det också på din? Nej. Nej, inte sånt där tanteri. Nej. Där men när du gör ringa eller du gör det på ettan? För annars de där dör ju direkt. Ja, fan. Och eftersom min är en cross också, ingen jävla enduro, så blir det att man måste kopplingslida så jävla mycket. Så, man vet ju om man har åkt typ 450 i skogen så kommer man på lite högväxel så bara låter det bara. Så bara den och det dör, värsta som det finns när man stegrar bara för alltid den där bröstattacken. Det lär jag gjort några gånger. Ja, ett par. Man stegrar så bara nyper dem. Ja, ja men nice. Men körde du något? Han är väl härifrån? Andreas? Vem? Andreas? Ja, han, jag vet inte vem det är. Alltså. Det vet du visst. Det är Alex brorsa. Alltså han är som du har snackat om. Ja, han vet det. Han vet om det. Alles brorsa. Ja, vi försöker få honom till podden, men det är så jävla svårt att få hit han. Han är alltid borta. Så du är första stuntan. Men du, han är äldre eller? Ja, det måste han är äldre. Måste vara 95, 93. Ja, något sånt där är han, ja. Måste vara 95, som att det var så jävla gammalt. Ja. Du är gammal räv. Men det är ju, han är väl i din ålder typ, kan jag tänka mig. Okej. Känns som att han är äldre alltså. Ja, men det kanske han är. Men han är väl runt 30? Ja, säkert. Mm. Skitsamma. Det är väl du också säkert. Jag är fan 27, fyller 27 år. Ja, men nej, nice. Ni är jätteduktiga unga. Nu vill vi fokusera på en gäst här. Men alltså, var du 15 år när du började första gången? Men jag, alltså, det började egentligen typ, vad fan kan jag varit? 2,5-3 bast första gången man fick en cross. Okej, du har gjort den där resan. Så att körde tills jag var, vad kan jag varit, 9 bast. Sen gör man den här dunderkraschen, du vet. Så antingen är man för feg för att fortsätta eller så sätter man på. Men jag var den där fega. Alltid så. Det var den fega alltså. Ja, fan, jag hoppade av när jag var 9. Och sen, men vad var det för krasch då? Åkte typ en 65a. Var ute på någon grusväg som pappa hade skjutsat ut mig på. Och så fick jag en så här dumt jävla gashäng efter ett hopp. Alltid. Ja, och så är det bara rätt in i 3 träd med skallen liksom. Ja. Och så ligger man där och grinar ögonen. Det brukar vara något sånt där, hänggas in i en bomväg, bom eller någonting. Hänggas är osoft. Ja, det är riktigt oskönt. Alltså. Hängrulle iväg bara. Det var bara för att man KTM garanterat. Är det så? Ja. Tror du det? Ja, jag hatar KTM. Ja, jag har ingenting över för dem heller längre, så det pratar på mycket. Ja. Fan, det är inte många som har suckaspons alltså. Känns inte. Det är du och Fred typ. Ja, Fred är flera. Men fan, han ser inte nu. Han har inte längre. Suckar. Ja. Men så du har spons av Suzuki? Inte nu. Förra året hade jag. Men det är bara för en så speciell grej att de har... De får inte in några nya hojar. Suzuki ligger så jävla långt bak. Nu får jag säga vad jag vill. De ligger så jävla långt bak i tiden, tyvärr. Så att de har inte ens... Alla hojar har elstart förutom Suzuki. Ja, men det har man ju märkt. Kollar man på typ supercrossen i USA så är det ingen som kör sucka typ. Nej, fan. Är det fortfarande, alltså, jag hänger inte riktigt med i utvecklingen på crossarna. Men är det insprutning nu? Ja, det går ju mappar om allting. Ja. Det går det. Finns, du har inte, nu är det inte vajergas längre. Finns, nej. Vadå vajergas? Ja, du vet, gasvajer. Vajergas är det ju. Jag trodde du menade något helt annat där alltså. Ja, men det är väl elektronisk gas också, är det inte? Nej, det är vajer. De kör fortfarande, det dubbla känns inte som gamla. Ja, exakt, för fyrtakt blir det dubbla. Inte vajer gamla skolan. Alltså vajerkopplingen gamla skolan, men det till och med det har vi. Ja, det har ju suckan också, vajerkoppling. Alla andra har ju, KTM var ju först med hydraulkoppling. Det känns hydraulkoppling och elgas, varför, eller elgas känns som att det måste vara svinnice med responsen och allt. Finns det någon som har det? Nej. Vanliga hojar har ju elgas. Va? Skitmånga har aldrig hört talas om. Men vad fan, det måste ju finnas, för att det känns som att det blir mycket bättre. Det måste vara mycket bättre respons. Ja, det blir inte, alltså, det blir inte, men det är, alltså, om du har insprut så är det ju liksom. Ja, men insprutning, då är det ändå ett... Ja, du vet, alla fyrtaktare har insprutning nu. Och till och med vissa tvåtaktare har ju endurohojar. Ja, exakt. För de blir ändå... ju lite retarded, tvåtaktarna, av insprutning. Ja, de säger att den inte går, alltså, det är inte lika mycket känsla som åker. Nej, på den är ju smutt. Bägge, liksom. Ja, men... Men i endurosyfte så är det bara nice. De vill ju bara ha lite så här jämnt skjuts liksom. Så då är det bra. Har du mer frågor om om vajergas? Nej, men jag har så dålig koll på hojar alltså. Det var när jag hade koll, det var när man var 15 och hade en moppe. Och då hade man koll på moppar.
Och främst de mopparna som man hade råd med också. Så inte de helt nya. Utan det var de... 21 mm förgasare. Ja, och... Black Edition. Ja, det skulle vara... Vad var det man hade? Någon jävla... Ja, underliggande rör. Ja, underliggande. Det var... Men körde ni crossmoppe om du säger underliggande? Jag körde rör. Båda. Eller jag hade typ två skotrar och typ två crossmoppar eller något sån här skit. Underliggande jag kör en RRX. Var det snyggt? Med motorddäck, gjutjärnsfälgarna. Fan, då var ju du underliggande. Vad hade du för budget när du köpte moppe? Ja, köpte den jävligt billigt, sålde den jävligt dyrt. Tillsammans. Ja. Det är helt sjukt. Det var så jävla sjukt. Och det fick jag reda på för typ ett år sedan. Ja, det är så jävla stört alltså. Och varje gång vi tar upp det så kommer man inte ihåg det fortfarande. Ja, nej. För mig har det aldrig hänt ens. Men du körde aldrig crossmoppe? Aldrig. Inte, alltså typ inte ens testat. Men det går väl typ inte att stunta med crossmoppe? De är så jävla slöa. Det går nog om du... Ja, alltså, exakt. Om du trimmar. Du får ju lite effekt ur dem. Men de är tunga och det är liksom viktföreningen på en skoter. Då kan du sätta det längst bak. Liksom. Det är bara sätta på de där fula tolverna så ställer man sig bara en. Ja, du lär ju vara där uppe då för att kunna hålla den uppe. Liksom. Ja, fan ja. Ja, fy fan. Crossmoppe, vilka tider. Ja. Rej och derby sända och derby. Derby. Ja, nice. Ja. International. Jaha, men jag vet, du har ju hållit på mycket stunta på gatorna och sånt. Ja. Och jag vet inte riktigt vad... De säger det i alla fall. De säger det. Ja. Mm. Men vad är det senaste där då? Senaste. Men det har blivit en stor grej, alltså egentligen hela världen. Och Sverige är ganska långt fram där. För du har ju varit med i massa videos, till exempel på Fälkans kanal. Ja, det är där moppevideosarna kommer ifrån första början. Ja. Och sen har vi bara hängt i med det där. Körde typ något mellanår på cross och sen så hoppade vi upp på motard. Mm. Men lärde mig jävligt snabbt och har nog ganska bra talang i alla fall. Mm. Ja, det är också känslan för grejerna. Så att det gick liksom fort och Fälkan är jävligt duktig på att producera. Mm. Ja, bra skit. Ni får ut mycket material. Alltså, jag kan inte ens förstå hur det blir så mycket visningar på de här jävla grejerna. Alltså, det blir helt sinnessjuka visningar. Det är liksom ingenting annat de hela motardvideosarna. Ja. Men alltså de som följer dig iväg, alltså. Alla måste undra, du gör väl inget annat än att sitta och lägga ut grejer. Alltså det är typ minst 10 grejer om dagen. Ja, fan alltså, jag kör äckligt mycket hoj. Det är så mycket. Det är så jävla mycket. Kör du hoj varje dag? Ja, men varje dag jag kan kör jag hoj. Liksom. Men vadå, vad gör man då? Hur ser en dag ut då? Ja, men vi tar en hojdag. Vi tar det där med träna först. Ja. Back in the days när man ville bli duktig efter moppetiden liksom. Då var det att man fick nöta på ett flygfält. Då var man på Barkarby flygfält varje dag, 8 timmar om dagen liksom. Direkt efter skolan eller vad fan det var. Och då har man liksom lagt de här första 1000 timmarna för att bli så där duktig som man måste vara för att komma ut på vägen. Liksom. Så att, jag vet inte, det blir inte på samma sätt att träna längre. Alltså man åker ut och så, man har sån jävla känsla för grejerna så att allt blir så jävla lätt när man väl är på vägen så att allt bara klickar. Alltså har ni åkt efterhand på motorvägen? Nej. Det ser så jävla sjukt ut. Alltså så tar man med sig någon brud liksom, när man ska kolla på den någon gång, då blir de alltid helt kär igen. Som Ilona och Ida där sist, de var helt betuttade igen. Fick de åka med, han skjutsade ju dem på bakan. Ilona och var nära på att bli av med henne där. Ja, fy fan det. Tur man kan freestyle skit. Du får ju backa. Du fick visa henne lite filmer. Liksom. Ja, gud, jag kan göra det. I helgen tänkte jag göra en miniflip så jag får lite sån hänger kvar en stund till. Ja, kul. Du har väl flippat? Ja, 110. Men inget annat. Och cake. Till jord? Nej. du sa att det räknas till luftkudde. Ja, vem fan bryr sig. Om inte kudden hade varit där så kanske hade gått ändå, eller? Ja, men det tror jag nog. Ja. Sen blir det ju lite, man tänker ju lite annorlunda när det är jord. Det är hjärnspöken. Man, åker ju inte in med samma katastroftankar när det kudde där. Nej, fan. Jag åkte fan in med gin så att bara... På ett knäskydd liksom. Ja men exakt. Men det blir så här, varför ska man hålla på att ta värre risker än vad... Nej, det är svinonödigt. Ja. Fan, man, alltså,
Så fan, många var det där? Jag vet inte. Nej, så jävla äckliga djur här. Nu är den där. Fan, softöl. De andas ju vd40. Våra kollegor här. Flygande silverfiskar och grejer. Ja, skitsamma. Men nu, åker du bara ut på vägen? Mm. Eller du, det är ju... De säger att det är du i alla fall. Ja, exakt. Ja. De har sagt det ett tag nu. Det är någon jävel som kallar sig för Skobi. Mm. Ja, men så när du tränar nu eller vad fan, du gör ju inte det, säger nej. Du. Då drar du ut. Ut på E4-an. Är det så? Ja, fan. Du har ju varit med. Jo, tack. Men jag har ju tänkt att det har varit, nu är det show liksom. Nej, fan. Det där, alltså, det där är vardag. Är det så? Vardag, ja. Men, alltså, du drar ut på E4-an och sen... Mm. Åker ut och slangar lite. Får lite adrenalin. Åker ut, kör lite ringa på max. Ta en börjare. Ja. Okay. Det ser så jävla fett ut att åka efter. Så helt sinnessjukt. Alltså när du ställer dig på sadeln så där, med en du hoppar ju upp och en fot på sadeln. Du måste ha slunt någon gång. Ja, fan ja. Jag fattar inte hur du kan lita på att det bara ska vara grepp under dojerna. Ja. Det är ju vanliga jävla... Du kör ju med såna här liksom. Nu har jag inte mina perfekta som alltid är slitna här. Men ja, vi är noll och ingenting. Men du måste ju ha slintig en massa gånger. Ja, men inte så här ramlat. Men sluntig så att man liksom, man tappar båda fötterna så ligger man och pungkrossar sadeln. Ja, liksom. Det måste bli så, eller hur? Ja. Det blir ett jävla... Och det går fort. En jävla smäll. Ja, fan. När vi var det ute, går över 100 blås ja. Alltså. Och så kör man i tischa och tycker man... Han har ingen skinnställ direkt. Ja. Jag kan tänka mig att det är jävligt mycket ballare också att se det i verkligheten än ja, men jag tror också på video. Det för man ser alltså, på video, alltså man ser på video, då ser man ju bara någon som kör på bakhuvudet. Ja. Liksom. Nej, vet, det är svårt, alltså, men det är som alltid svårt att uppleva fart i en video. Alltså, det är jättesvårt att filma så att du får mer fart än som en känsla. Och jag tror för någon som inte har varit med heller, fan det är svårt att urskilja på vem som verkligen... Alltså, alla videos ser likadana ut för någon som inte har sett det IRL. Liksom. Mm, mm. Men jag vet, alltså så här, folk, så här, även jag som har varit i sån här skit hela mitt jävla liv tycker att det där är så jävla fett. Mm. Du vet, så här, bara åka med en bil efter så bara hör man bara fifan bra. Och så kan man åka hur nära som helst. Har ni sett videon när han, jag räcker mig ut från bilen och så slår jag på hans sko så här. Så stegar han bredvid mig i bilen. Alltså för du var ju så jävla nära så du sparkar ju in i bilen. Alltså det är så fett. Det ser så jävla absurt ut. Men liksom, du går ut och gör de här grejerna. Men är det någonting som du så här inte kan? Eller är det någonting som du försöker träna på? För det känns som att det du gör, det är du jävligt säker på. Mm. Nej, men det går att bli bättre än vad du är. Ja fan, det går ju på så här små saker. Men jag har också den stilen. Jag vill hålla mig till det jag gör. Och det är typ... Fan, vad ska man säga att jag gör? Jag freestylar nog mer än att stunta liksom. Så det finns ju de parkeringsrotterna som bara hänger på en parkering liksom. Mm. Kör sina ringar i 8 timmar och sen åker hem. Det är lite mer än det. Det är liksom hoppa trappor, ut och kör i skogen. Alltså det är mer än bara E4 liksom. Mm. Men det är coolt. Mm. Alltså de här ringarna läsnar man ju på ett tag. Efter en minut. Men det har jag ju sett att du kan ju dra in i stan och hoppa över några trappor och stegra mitt inne bland slott och skit. Och... Men det är det jag tror jag skiljer mig lite från de andra också. Fan, jag har koll på det mesta liksom inom allt. Alltså jag kan de där ringarna. Jag kan köra på E4. Men jag tror inte kan de andra, de här snurrpojkarna, de har nog inte åkt lika mycket så här cross. Typ. Nej, och då har du inte det där. Riktigt. Nej, det stämmer nog. Men... Det måste ju finnas grejer när du stegrar som du fortfarande tänker att du vill lära dig. Alltså jag har aldrig sett dig göra så här typ när du stegrar så bara släpper du helt händerna. Ja. Du har gjort det snabbt. Men... Ja, ja, precis snabbt. Ja. Men jag kan inte hålla dem där 10 sekunder. Hur fan gör man det? Nej, fan, måste ju gasa. Nej, fan. man låser liksom en växel med foten och så sätter man den framför fotpinnen. Och så får du droppa bak så att du ligger på, alltså bakom balanspunkten. Och så får du bara ligga på bromsen. Och det gäller ju att ligga lite högre än balanspunkten och så du kan bromsa så, bara hela exakt tiden. Lite grann hela tiden. Nej, det är något jag behöver träna på. Ja, det låter svårt. Det är inget som jag kan. Nej, men alltså, jag fattar ingenting av det ni gör. Alltså, det sjukaste är när han stegrar och du vet, han gör typ 10 tricks i ett trick. Sekund. Det är bara, han bara springer över hojen. Ja, men det är som att man kör ballett på hojen. Kommer det folk nu? Säkert någon. Ja. Jaha, det är skitsamma. Jag tror det är en polare. Men skitsamma, vet du det?
fan skulle jag säga? Du, när man åker så här. Jag ser en 4 million tröja. Tror jag vet vem det är. När man åker så här runt omkring. Mm. Det är ju inte jätteomtyckt av alla, eller? Nej, fan. Men det är också, det är så jävla 50-50. Antingen så är det att någon är svinlack eller så är de svinstoked. Mm. Ja. Att de står och... Folk måste åka upp bredvid och, ja, och då antingen filma, så är det fingret, ja, eller så är det liksom så, ja, exakt, och så står de och filmar. Ja, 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 alltså, och, ja, men står de och filmar, då vet man ju inte om de ska skicka till polisen eller om de ska ha till... Nej, man vet inte om man ska vara nojig. Antingen är tummen upp, det är fingret samtidigt som man filmar. Ja, för fan. Ja, det där, ja, det har varit mycket sådana där incidenter. Du måste ju ha, men precis, ja, du måste ju ha en massa grejer. Alltså, dels folk som har blivit lagt, du måste ju ha varit med om liksom, ja, allt fan möjligt jävla skit. Det enda är, jag försöker hålla mig... Så low-key som möjligt. Men jag har många, alltså fan, när vi har varit ute och kört många ihop liksom. Det har varit taxi som du vet, har fått backspeglarna rykta bara för att de, du vet, många så här breakcheckar en eller stannar och börjar väja. Men fan, man är så jävla, alltså, inga skydd. Du är på en hoj mot en bil, alltså, ramlat mot vägen. Ja, nej, det är inte mycket. Så det är fan. Brukar de vara så att de typ svänger emot det eller någonting? Ja, fan, ja. Va? Ja. Det är sjukt. Ja, men det är mycket idioter i trafiken alltså. Ja, du åker nog mer på bakhjul än vad du gör på två hjul. Mm. När om man slår ut hela, ja, garanterat. Men alltså, för en grej som jag undrar, det är liksom, känner du verkligen du har full kontroll när du kör bakhjul? 100%. Så det är liksom så här, du kan köra lika bra på bakhjulet som på två hjul. Du har samma kontroll, du kan bromsa med samma på samma sträcka. Ja. För det där är en grej som jag också har tänkt, eller som jag har känt så här, alltså förut när vi sladdade mycket. Då var det folk som liksom sa, när man åkte och sladdade med en bil, och så sa de att liksom man har ingen kontroll och du vet, och så vidare. Men jag känner ju att när jag kör, att jag har full koll på läget och jag kan stanna lika fort på sladd som när jag kör rakt. Alltså det är ingen skillnad. Ja, ja, alltså så här, och folk verkar tro att det skulle vara farligare att köra rakt igenom en rondell eller en sladda i en rondell, men det går lika fort oftast. Alltså det beror på, kör du blött liksom, så går det lika fort. Ja, det hade varit mycket bättre om folk alla höll på att träna på sånt, kan jag säga. Ja, men alltså det hade varit säkert, för folk får de sladd, då får de panik. Men du känner att du har sten koll. Du kan köra härifrån till Uppsala på bakhjulet. Kan du göra det? Ja, men på, alltså skulle det bara vara E4? Hela vägen. Ja, 100%. Fast då hade jag hojen hade skurit in. Jag älskar ändå självsäkerheten. 100%. Varför är det för... Ja, exakt. Alltså, oljan kommer ju inte. Aha. Den pumpar inte runt. Alltså, den når väl inte veven. Du får ju vrida motorn innan. Ja, vi får ställa om motorn. Kan du nysvetsa om det där? Jo, vi har köpt en nysvets där nere. Vi har ju hojen där nere också. Det är ju någon hojtillverkare som har med liggande motor. Jag tror fan det är Yamma. Ja. Har, visst har de det? Mm, de har tiltat och så har de AGO-systemet på något konstigt jävla vis. Ja, exakt. Då borde den vara bättre att stega med då. Mm. Den måste du stega med för att den ska få oljan. Exakt. Det är, kör den rakt och då skär den. Nej, men du tror att du hade grejat det? Ja, men det tror jag. Skulle inte det kunna vara en kul grej att testa? Jo. Kanske. Stäng av hela E4 om man kommer att börja. Annars har man 20 snutbilar efter annars. Ja, just det. Det där är ju lika. Bodin som kör skoter. Han gjorde sin världsrekordsflipp. Då hör man på att han flippar så långt. Och flippen går så jävla sakta. Och du håller full gas. Så att man hör på videon när han flippar. När han är upp och ner så länge så hör man hur skoten typ dör. För att det tar ju slut. Soppan tar ju slut i flottörhuset liksom. Det måste vara livsfarligt. Sen när han kommer runt igen så kommer han igång. Det är så jävla fett. Vad hade hänt om den dör då? Då tappar han ju all... Dör skoten, då låser sig i mattan. Ja, men då måste det ta stopp i flippen. Skotar är ju sådär att bromsar eller gasar så händer det så jävla mycket, för mattan är så jävla mycket gyro. På en cross är det såhär. Det finns klipp på en kille som heter Colton Moore. Nej, han heter Caleb Do. Colton Moore, han kan ju liksom flippa, så tvärnitar han med bromsen upp och ner, så stannar flippen. Va? Sen gasar han. Och då kommer den igång igen. Fy fan. Det är sjukt. Men grejen med en skoter är att så här, den dör ju inte. Vet du? Du kan ju inte bromsa dö på en skoter. Nej. Det är inte samma som en... Cross. Nej. Den dör ju inte så. Utan jag vet inte vad som ska hända då. Det är ju typ men kan den inte ens dö för att den får för lite soppa? Det måste ju gå. Jo, det kan ju gå. En skoter är väl som en variator. Ja. Och... ja, men den går ju bara. Det är en moppe. Ja. Den snurrar väl. Och sen...
går ju variatorerna isär. Ja. Och då greppar det tag. Så att den snurrar hela tiden. Men när den står still så har den ju ingen grepp om brännen. Nej. Förstår du? Nej. Ja, precis. Ja, variator. Så den kan ju inte dö. Ja. Ja. Fattar du? Ja. Jo, jag är med på det. Ja, den är av sig. Och även skulle motorn dö så skulle bandet fortsätta snurra. Lite grann. Ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, det går så tungt så att det... Ja, kanske om det är så mycket motstånd. Ja, men så här, för om en skoter står och går så snurrar inte bandet. Nej, men du kan ju fortfarande putta en skoter om motorn är avstängd. Ja, jättetungt. Ja, det så det går så tungt så att det stannar ganska fort. Ja, det är säkert. Ja. Du vet, det är ett långt jävla band. Ja, det är ett långt band. Nu pratar vi skotrar när vi har hans på besök. Har du åkt skoter någon gång? En gång. Det är helt sinnessjukt. Har ni åkt skoter? Jag har aldrig åkt skoter. Det är sånt jävla klipp i en skoter. Ja, det är riktigt kul. Det är helt sjukt. Riktigt kul. Men vad har du åkt mycket? Ja, det har jag, ska jag väl säga. Jag har haft skoter. Ja, jag har haft så här nya... Ja, du har ju fan bott på rest eller för att ha skoter. Nej, men jag... Malung har inte skoter i Malung. Nej, exakt. Det är fan konstigt. Så ja. Jävla norr är ju inte Malung i och för sig. Nej, men nej, det... nej. Men jag har väl skotervägar i Malung? Ja. Alltså i skogen, det finns skoterleder. Ja, led. Ja, ja, ja gud. Ja, alltså, alla har typ en skoter i Malung. Du vet, vi ligger 6 mil från Sälen. Ja. Och där är det ju skoteråkning som fan. Mm. Jag vet inte, grejen är att... Malung där jag bodde ligger typ lika högt som Stockholm. Men det ligger så jävla långt in i landet och där är det mer snö typ. Mm. Så jättemycket snö där. Men jag är helt värdelös på att åka skoter. Det har säkert många sett. Jag är helt sämst. Totalt värdelös. Det är riktigt svårt. Det är så jävla svårt. Men de säger så här, men fan du kan väl ha känsla för det där. Du åker cross bara. Ja. Det hjälper ingenting. Det hjälper ingenting. Nej. Men och har du åkt så här lång eller kort eller bara... Jag vet inte, jag körde någon sån här värsting. Vet du vem Daniel Johansson? Åre backcountry eller något sånt där? Nej, men åker han backcountry? Ja. Ja, då är alltså, det var sån... ju värsting. Ja, men åkte du där det var så här CP-djupsnö? Ja, eller? Ja, ja. Då, det är ju svårt. Ja. Du fastnar ju direkt då. Ja, men jag gjorde bara en fastkörning. Gjorde du? Ja, ja då var det inte där, var nog svårt. Kan jag säga. Du kan inte ha talang för det. Det är ingen har talang för det. Det finns ju också sån här krossar som du sätter på ett band på. Ja, det har jag. Ja, min polare har en sån här. Ja. Nej, jag har aldrig kört. Fan, gjort tsunami flips och sådana. Men det måste ju ni veta vem det är. Kevin Fagre. Ja. Han vet ju det. Han kör det som fan. Han är jävla king alltså. Kevin Fagre. Jaha. Jag har ett sånt där band hemma. Mäcka lite åt han i helgen. Ja. Han körde supermoto SM. Mm. Piska skiten och alla och vann. Ja, jag såg det. Ja, han vann där i helgen. Ja. Helt sjukt. Ja, han är vild på allt han gör. Ja, men har han ens kört där innan? Ja, han körde för 5 år sedan. Men ändå kom han in i SM och vann. Alltså, va? Vad fan? Nej, men han är helt sjuk i huvudet. Åker han alla typer av cross, eller? Ja, han kör ju bilar och sånt också. Alltså, det, han gör allt. Allt som han motor. Sådana här finns det ju. Det är coolt. Ja, fan. Men han kör ju han kör skoter, han kör cross. Han kör den här crossen som har... Alltså, du vet, han gör allt. Ja. Men du körde inget... Jo, jag har fan kört tävling också. Men det var, jag hoppade in första gången för typ 3 år sedan. Aldrig. Jag bara åkt lite lycross och kört motor liksom. Så då ville jag testa och tävla för att en polare hade gjort det. Då hoppade jag in i vanliga klassen i Sverige. Vann varenda hit jag ställde upp i. Bara från ingenstans, aldrig tränat, ingenting. Mm. Hoppade in, vann allting. Och då fick jag hoppa upp till riktiga svenska mästerskapen. Liksom. Och då kom jag, vad fan kom jag? 3, 2, 5, 4. Alltså, ja. Så att jag kom ändå rätt bra till för aldrig tränat. Har du fortfarande 2 hojar? Nej. Sålde en. Men det får... jag har 3 hojar om man ska räkna för så. Att de är inte riktigt lika byggda eller? Nej, fan. Den racehojen... Det är lite annan fjädring och lite annan mapp. Slicks eller kör de det? Ja, alltid. Ja, däckvärmare, slicks och fan. Ja, fy fan. Men motorn, det är som MotoGP bara, motorn. Du bygger om en cross till med Gotek bara. Och sen så kör det typ 70% asfalt, 30% grus. Det är där det skiljer sig. Lite rallycross-grej. Ja, exakt. Ja, fy fan. Det såg jag på videon du la ut. De kommer ju, det är ett hopp så här. Sen kommer de direkt ut på asfalt till en jävligt skarp kurva. Ja, fan, det är så jävla äckligt. Alltså, det måste ju vara så här. Sitter det fast en jävla sten, Det slinter. Far det. Mm. Fan, det slinter inte direkt. Men man såg att de var lite så här halv. Ja, man måste ha sån jävla känsla där. Läskigt. Fy fan. Men då vill man ju hellre typ köra slicks. För jag... Då borde det ju lossna lättare. Ja, slicks är alltså bättre. Fast oavsett blir slicksen mycket. Riktigt jävla varma. Då borde ju stenarna kunna sätta sig. Ja, det kladdar. Men det är också, när du kommer in i en kurva, du tar den på ett sånt annorlunda sätt. Du ska ju få ut baken liksom. Ja. Så att du ska kunna vända så fort som möjligt. Så att du slirar ju typ av
gruset på ett sätt. Alltså när du går in bromsar i kurva. Ni för att få en sån här sladd? Ja, och så skickar du ner typ två växlar och så kickar den ut. För de sladdar ju typ innan du sätter den. Ja. Alltså jag har aldrig sett, men supermotor SM. Ja. Det är inte stort i Sverige alltså. Piss och ingenting. Mm. Vart körs det? Jag har 6 deltävlingar. Var det Borås? Det ja, exakt. Borås, Örebro, GTR, Eskilstuna. Mm. Vart fan? Nej, Södertälje. Mm-hmm. Fy fan. Typ man vinner inga stora summor. Vinner en klapp på axeln ungefär. Oh, okay. Det är därför jag också, fan jag tycker det inte är kul att köra. Alltså, fan man får ju ingenting. Först ska du lägga ut 500 000 på en säsong om du ska ha något vettigt liksom. Oh. Vad får du tillbaka? Guldbokal. Men det är den där klappen där. Ja, det är riktigt dyr klapp. Men träffar de hoja någonting här? Är det original eller får de göra vad de vill? Ja, nej du får göra i princip vad du vill. Alltså jag är så jävla rädd. Alltså, det är så jävla fränt det här. Men jag är så jävla rädd för att köra tvåhjuliga fordon. Alltså. Ja. För jag är rädd att jag ska slå ihjäl mig. Alltså. Alltså, du vet, går någonting åt helvete? Det känns som man ska dö. Alltså. Men du har bara kört moppe innan? Jag har bara kört moppe. Alltså, sen har jag kört någon enstaka gång. Har de här elskoterna? Ja, sen, de är nog kört, fan farligare ska jag säga. Ja, det jag har ju kört en jävla cross också. Som jag köpte en cross, åkte i skogen 5 gånger, sen sålde jag den. Ja, men jag tror fan den ingången är viktig, cross alltså. Ja. Mm. Då kommer man in på så mycket mer och man får helt annan känsla för två hjul. Det är sant. Det är lika med det här jävla hoppandet som jag höll på med. Det börjar med att åka väldigt, väldigt mycket cross på bana. Mm. Då får du alla de här. Ja, men händer det någon skit i en jävla trafikant som är och väja, då vet du hur du löser det. Ja, fan ja. Fan ja. Ja, nej det, jag vet inte. Men kan vi prata om... Men så här, vad händer om du är ute och kör och det kommer en polis? Mm. Vad är det för brott? Och har du någonsin blivit stoppad när du har kört på bakhjulet? Aldrig. Du har aldrig blivit det? Är det för att de aldrig har kommit eller för att du aldrig har stannat? För att jag aldrig har stannat. Ja, okej. Ja. Ja, men så du vet inte ens vad det är för brott. Du vet inte ens vad det är för brott. Riktigt. Det är fan svårt att ta i kappen sån där. Ja, fan. Försöker de då? Försöker är det någon gång? Ja, fan. En del försöker, 100%. Men det är också så här... Förut var jag mer omogen kanske och ville ha de där jagen. Ja. Back in the days, när man körde moppe liksom, då åkte man ut för att bara... Det var det coolaste som fanns mot moppe. Ja. Men moppe är det så svårare kanske att komma undan med. Ja, fan. Det där är preskriberat för länge sedan. Jag hade sånt jävla enduro och jag med moppe förut. Alltså av enduro på lite. Du drog till skogen. Ja, GS1200 liksom. Fan. Och då mötte jag mina polare inne i Infracity nere vid Upplands Väsby. Och så... Kan det vara? Klockan är typ 7 så det börjar så här mörkna ute. Och så möter vi MC-snuten och så spittar vi på oss direkt för någon ska klara sig liksom. Mm. Och då, min moppe var ju orange och den var skrek, kom och ta mig. Så att jag får jag direkt, åker runt som en idiot ner i Infracity. Det är så här jättelitet köpcentrum eller vad man ska kalla det. Så jag säkert i 5 minuter, kommer ifrån och så här, åker som en idiot överallt. Ställer mig bakom en staty typ. Och så är så här reflextejp runt fälgarna. Mm. Och det var ju astufft. Lyser de på dig då? Ja, exakt. Ja, exakt. Så han kom runt hörnet. Och så stod jag där bakom och gömde mig. Så flashar han ju hellyserna. Så hela moppen lyser upp. Mm. Så det blir samma sak igen. Åker vi motsatt trafik. Åker runt på grusvägar. Och fan. Men de får väl inte jaga dig? Nej, egentligen alltså, är det. Följer man critical som har sett det här på sistone. De ska inte jaga. Han har gått in för att sätta dit dem nu. Mm. Mm. Men det har väl blivit för något år sedan bara, eller? Det var ju någon som dog. Det känns ju som att det är efter han som kraschade i bommen. Mm. Men det var många år sedan. Ja. Och exakt, var inte det Stockholm Open? Var det inte då det började bli liksom verkligen att de började snacka om det? Men jag tror att de har börjat glömt det där. Och sen nu har det hänt lite små grejer igen. Så att jag tror att det här alltså, trissas upp. Mm. Det där, men det är väl perfekt om critical tar upp det. Ja, jag har sett att han har gått in för det. För att när man... Man får ju se så mycket när han har nog fått, jag har ju sett det han lagt upp av, men han har nog fått hur mycket meddelanden som helst av att det har hänt grejer. Mm. De verkar ju inte ge sig ett dugg. Nej, fan eller? Det är det som är så jävla konstigt. Fan, man är inte ute för snutjaget, så fan hade de bara lämnat så hade man inte gjort någonting egentligen. Mm. Men de är väl, det beror på. Jag tror de tycker det är askul. Ja, men det, så är det. Alltså, jag vet inte hur jag ska ställa mig här. Jag vet inte om jag är osams med alla jävla moppåkare nu, men
varför får de inte följa efter? Jag fattar inte. Alltså, nej. Jag vet. Nej, men vad fan, det är väl schysst. Bara sparka av dem så här, så är det klart. Nej, men det är inte så, men vad fan. Om de bara följer efter tills det kommer en bil så får man väl försöka. Alltså här, om man drar från polisen så måste man väl någonstans få ge sig in, ger man sig in i leken får man leka en tåla eller? Nu kommer Henke aldrig prata med mig om det. Men jag kan tycka att det är så här, om man har typ en högre misstankesgrad än bara bakhjul. Exakt, det var det som grejen skulle vara. Du ska vara misstänkt för våldtäkt, mord eller vad. Ja, men det skulle vara något sånt. Om det är en jakt som är för att någon har flytt en typ en skjutning på en hoj. Eller en flytt trafikolycka. Om du har lyckats, om du har åkt dit för en vårdstrafik liksom, och skapat en olycka. När du har åkt på bakhjulet liksom och sen åker ifrån det, då kanske det är liksom mer befintligt. Ja, men det har ni fan rätt i. Så nej, men är det någon som bara åker lite på bakslangen, då kan man väl ändå tycka att... Men det är bara släppa det och åka in till stan. Jag försöker stanna, men sen när man märker att den här killen, han sätter ju alla i fara genom att köra ifrån. Ja. Då kan man skita i det. Det var ju det den där videon handlade om ni såg den critical up. Mm. Ja. Men exakt. Men de skiter i det. De åker efter utan någon slags misstänkelse. Vad är det för brott att köra på bakhjulet? Är det vårdslöshet? Eller vad blir det liksom? Det är säkert vårdslöshet. Om det inte grov är... säkert. Ja, men exakt. För det är där också. När det blir grov, då är det fan på straffskalan. Då är det två, fängelse. Ja, två år. Ja. Och då blir de ju alltså, helt plötsligt så jävla mycket mer. Ja, men det ska ju inte vara grov. Jag tror att du måste ju fan orsaka någon allvarlig olycka för att det ska bli grov. Vi åkte dit för det där. Vi åkte dit för vanlig vårdslöshet. Vanlig vårdslöshet. Vad får man då? Med bil alltså? Ja, exakt. Och då får man? Då får man 10 lax i böter och en tunn tråd. Men är det dagsböter då? En tunn tråd på körkortet. 30 dagsböter. Så det beror på hur mycket du tjänar. Och de säger de hotar med att snoka lappen. Men egentligen ska inte lappen, enligt straffskalan ska inte lappen dras. Den ska bara dras vid upprepade förseelser. Ja, alltså men du kan ju, oftast är det så, det där är ju Transportstyrelsen som avgör. Det är så här bedömningsfråga, det är så här konstigt. Ja, vi satt ju i tingsrätten där och skulle argumentera. Vi satt och kollade på lite YouTube-videos. Det var en YouTube-video, ja. Det var YouTube, den ligger fortfarande uppe. Vad hände för något då? Jag som inte. Nej, alltså det som hände var att vi la ut den videon, sen så bara efter någon månad så fick jag ett samtal. Jag tror att först fick ett samtal med min morsa. Hon blev uppringd av polis för bilen stod på min morsa. Ja, såklart. Och då hade jag tror att hon sa bara att de hade ringt och frågat om den här bilen och vems bil det är och vem som kör den. Då hade hon sagt att det var hennes bil. Mm. Och att det är hon som kör den, men jag lånar den ibland. HSS. Ja, exakt. Morsa. Nej, men så det var det hon sa liksom. Det var ju min vinterbil med hydraulkrycka, rensad inredning. Så det skötte de väl snyggt. Men sen efter det så, det som hände var ju bara att det är standard. Man har varit inkallad till förhör, både jag och Kalle. Båda? Ja. Syns det att båda ni kör den? Nej, det var det som Kalle var inte med i videon. Det var det som var grejen. Jag var inte med. Eller... Jag stod bara på en av bilarna som körde. Jag stod på bilen, jag syntes innan, men jag syntes aldrig under tiden som jag körde. Nej, och vi blånekade bara rakt igenom hela tiden. Sa att nej, men det är inte vi. Och sen så sa vi att vi hade använt oss av andra. Det är andra som kör. Vi anses utåt för vår YouTube-kanal. Det är inte men vi som ni kör. Sitter, ni erkänner det nu? Ja, men vi har redan blivit dömda för det här. Vi har ju tjänat vårt straff, så att det här är ju helt... och... Så att det spelar inte så jävla stor roll, men det är, vi nekade, vi sa att det var andra som körde, det var inte vi som körde, och att det är lite, vi tar hjälp av trickfilmning, det är snabbspolat och allt möjligt, för att vi vill ju få det att se så actionfyllt ut som möjligt. Det är inte så dramatiskt som det ser ut och så vidare och så vidare, men domaren var ju 60 plus, hade aldrig sett en YouTube-video liksom. Nej. Satt där och jag ser det här, det är ju ny. Ja, men det är så jävla, du har ingen aning liksom. Nej, och ja, på något jävla sätt så vart vi ändå dömda. Eller jag var lite mer jag var jobbigare för mig, för jag det är en oklippt scen där jag sätter mig och tittar in i GoPro'n så här. Jo, kollar för att den spelar in. Ja, exakt, jag kollar för att den spelar in och utan att den klipper så åker vi vidare och sen så bara kastar jag upp bilen så här. Ah, fan. Ja, då får man ta den. Ja. Men Kalle syntes att det var lite skönt. Men dagsböter gör ju inte oss jätteont. Sampa hade gjort. Ja. Men jag tjänade ju mer då än vad jag gör nu. Jaha, och, då så. Ja, så att det var, för mig så det gjorde fan ont. Det var också, jag sommarjobbade då. Så jag tjänade 25 i månaden. Sommarjobbade 2 månader. Och det var så att sista veckan på det här sommarjobbet som jag fick den här boten liksom. Så, och de frågade bara, vad tjänar du? Så bara, ja men 25.
Och då hade jag ju precis slutat tjäna 25. För att jag hade ingen sommarjobb efter sommaren. Skulle du sagt noll bara? Ja, du, sagt, du sa väl noll? Jag sa noll tror jag. Jag vet inte vad jag gjorde. Vad får man då? Men de frågar ju bara. De kollar inte någonting. De frågar men ju bara. Då har de någon så här det lägsta möjliga. Ah. Då är det 1500. Alltså du pungade ut 10. Nej, jag fick punga ut 10 fick jag. Fick du göra det? Ja, jag fick punga ut 10. 10 var? 10 var igen. Shit. Aha. Att du verkligen tog men, det nej, men då kanske ja, du exakt. Kände, då, för du kände också 25. Ja, jag vet inte. Kanske. Men överklagade du inte? Jo, jag överklagade det och de godkände det. Men sen kom det hela brevet från hovrätten. Jag skulle förklara liksom varför jag tyckte igen. Varför jag tyckte att jag inte skulle bli dömd. Då tänkte jag bara, fan skit i det här. Jag orkar inte. Liksom. Orkar inte hålla på. Men det var ju, då hade vi också fått reda på att vi skulle få behålla våra körkort. Ja, okej. Okay, så exakt. Då var man någorlunda. Och du hade redan betalat den 10 000. Va? Jag hade redan betalat. Så det var så här, ja... Ta mina jävla 10 lax då, jävla fitter och så. Ja, och dra åt helvete. Så, ja, får det vara liksom. Ja. Fan, jag var helt säker på att du hade åkt på någonting. Jag torska... Eller du din klient. Aha, som kör, ja. Ja. Din men klient. De trodde väl att du hade gjort någonting nyligen, eller vad har du... Ja, fan. De tar ju vågar, fel vågar på er snacka hela tiden. Om, vågar du åkte på husransaken och allting. Ja, jag håller i den där Instagramen i alla fall. Ja. Men inte så mycket mer än det. Skitsamma, då kom de hem till mig i alla fall. 3 gubbar på en lördag klockan 12. Jag sitter och spelar LOL. Okej. Okay. Uniform eller hade de? Ja, fan ja. Eller var det... Det var en SIV-buss, så de skulle väl ta någon hoj som de trodde att jag hade. Ah. Så de kommer tre i uniform, knackar på. Medan jag sitter och spelar där nere. Kommer mamma och knackar mig på axeln och säger att det är 3 poliser som vill snacka med mig. Vad gick genom huvudet när du knallade upp där? Ska jag avsluta gamet nu eller sen? Ja, nej, exakt. Ja, men, då får vänta ett tag. Shit. Nej, så att jag knatar upp och börjar surra med dem där. Så frågar de vad jag håller på med. Och då sa jag... Var det för, när du kom fram till dörren och du såg dem, vad var det första de sa? Vad sa de? Tjena kungen. Ja, precis. Vad var det? Tjena King Kong. Nej, de var nog fan de var otrevliga direkt så jag kommer inte ihåg exakt första, men det var så här, oh, men vad jobbar du med eller vad håller du på med? Så exakt som det var. Jag jobbar som elektriker, min bil står där. Du hade en firmabil. Ja, fan. Ja, ja bra. Så att, och så sa jag att jag har en Instagram och jag antar att det är därför de är här. Mm. Men det jag styr bara när jag lägger ut klipp på andra. Mm. Och det är exakt så som det är. Så då sa de bara, ja, men vi har en husrannsakan och bla bla bla, vi vill kolla det här. Följer de ner mig i rummet hemma. Och så har jag en gammal kraschad krosshjälm från typ så här 6 år tillbaka. Bara som så här minne från en krasch. Så direkt så bara rycker de ut den. Bara, det här är perfekt för oss. Och så går de igenom en 24MX-väska och så bara sliter de ner den på golvet och kastar den, river upp alla. Måste de vara så jävla ja, men jag, sviniga? Jag, bara för att de har en husrannsakan. Jag har också hört det där, att de river ner hela huset. Så här, men, fan, du kan ju bara kolla normalt i väskan. Du får inte ut någonting om att slänga väskan, eller vadå? De har ju sett Gunvald Larsson och det är jävligt coolt. Fan vad jag hatar sånt där. Också sen när de inte vet heller om det är sant eller inte. Nu är det inte sant. Så att då behöver de inte vara så jävla otrevliga. Så att de borde ju gå efter sin jävla regel så här. Att man är oskyldig tills motsatsen. Ja, det skulle vara som i USA. Ja, då tror jag det hade varit så jävla mycket godare. Mm. Skitsamma. Slänger ner och så ser de ingenting i väskan. Sparkar bort den så att den åker in i min jävla klädeshållare. Men alltså legit bara sparkar. När man är klar med den. Ja, men bara sparkar på väskan. Går runt så här. Det ligger GoPros framme. Massa klistermärken och sånt. Kolla bara, gör ingenting. Och jag sitter vid datorn. Så jag gick och satte mig vid datorn. Börja fortsätta gamet. Ja, liksom. Precis. Gör vad ni ska göra. Ja. Liksom. Om det hade funnits klipp och sånt på den datan, då hade jag bara skickat det i papperskorgen direkt medan jag satt där. Mm. Ja, okej. Okay. Ja, just det. Ja, men det är smart ändå. Och så stängde jag av datan. Så satt de där och surrade lite. Och så frågade de vart jag hade mobilen. Och eftersom mamma sa att de var på väg ner, så hade jag kastat in mobilen bara under sängen. Jag vet inte varför. Jag brukar alltid ladda den där under sängen. Så då tog de den och så ville de ha koden. Och då sa jag, nej fan, jag har ingen lust att ge er den för ni var så otrevliga. Ja. Sa de så här, men det kommer snabba på ditt ärende jättemycket om du bara ger oss den. Ja. Nej, jag har inte jag lust. Jag har tid. Ja, verkligen. Ja, tid. Det är ett stort problem. Jag har ingen lust med det. Så då gick vi över till, ja, men, typ som ett litet förhör. Liksom. Så jag satte min datastol.
var tre svinarga poliser som ställde frågor. Och så tyckte att jag var svinomogen. Du är 23 år, du sitter här och ljuger oss rätt upp i ansiktet. Du är så jävla omogen. De är så tuffa. Ja, fan, ja. Det där är deras, det där är för att de vill att man ska vika sig. Ja, ja, nej. Så jag satt där och sa, bara, men vi kommer ändå ha ett förhör antar jag så här, senare. Så vi kan väl ta det då. Ja, ja, det kan du feta att det kommer bli. Så då sa jag, bara, men då kommer inte jag svara någon mer på några frågor. Satt de där och pumpade med frågor. Jag satt bara så här, helt tyst. Mm. Ja, så bara, ja, nej, om du inte ska svara då kan vi gå upp och fortsätta kolla. Tog dem i mobil, tog hjälmen. Och sen så, eftersom de var så säkra på att det var jag, så började de ta kort på hela min kropp också. Så bara, du kan ta av dig t-shirten så ska vi bara ta kort på R och grejer. Värsta fotoshooten. Ja, för fan, ja. Ja, vi skulle göra någonting den dagen tror jag. Ja. Vi skulle spela in någonting. Jag skulle upp, du skulle lära mig flippa upp i gropen. Ja. Och jag skulle lära dig skrapa. Hur länge sedan var det här? Över ett år sedan. Ja, över ett år sedan. Fy fan. Men de tog luren ändå? Ja, de tog luren. Hur länge hade de den då? En vecka. Ja, okej. Så de tog luren, de tog hjälmen. Går in i förrådet och bara jackpot, här är grejerna. Så går de och öppnar det. Står en bobbycar där. Det är min syster son typ. Bara perfekt. Ja. Ja, de sparkade in den i väggen. Och så hittar de ingenting. På den och säger de bara, vart fan är hojen? Liksom. Jag bara, men jag har ingen hoj. Jag har ett samarbete med Suzuki. Jag åker lite cross. Det är det jag gör. Ingenting annat. Så att det är bara att glömma. Ni kan åka och hämta den på KGH i Sollentuna. Liksom. Där står den. Ja, då vill vi ha nummer till den här snubben. Nej, jag har inget nummer, ni har min mobil. Men lås upp den då. Nej, jag tänker inte ge er koden liksom. Så då går de, tar telefonen, tar hjälmen. Men fick de upp telefonen nu? Nej, fan. De får inte det? Nej. De kommer inte in på telefonen? Nej, för jag, alltså direkt när de hade tagit grejerna gick det typ en vecka. För de ville åt någon hoj som de hade sett på Instagram. Någon hoj och massa hjälmar. Ja. Kommer inte bli. En svinrolig detalj också. Så sa de att jag jobbade med att köra MC-bud också för Uber Eats. Nej. Okay. Så det var någonting som jag livnärde mig på. Nej. Okay. De var helt säkra på det. Ja, fan, ja. Fy fan. Alltså och det är alltså grunden till att de kom och knackade på grund av den. Nej, egentligen är det en annan YouTube-video säger de. Okej. Som det är vårdslöshet i trafik och lite sånt där annat. Men som jag sa, det är inte jag som åker. Så att det är skitsamma. Men berätta, det tog inte slut här. Nej, fan. Så att... Vart fan ska vi fortsätta? Jag ringer upp typ. Det här var ju på en lördag. Så jag ringer upp på måndagen. Jag måste ha tillbaka min telefon. Jag ska ha den i jobbet, bla bla bla. Och så ringer de tillbaka. De bara, det är lite under utredning, bla bla bla. Kommer de till... Eftersom jag inte... kör någonting så höll jag det på is liksom, åkte till Arlanda på ett speciellt ställe där alla brukade köra. Så kommer de dit och en polare är där och stuntar och så det första frågan de ställer han, det är, vart är Jonas Kobe? Eller känner du Jonas Kobe? Och så sa han bara, nej, han har varit här och stuntat några gånger, det är han från Instagram, men jag känner han inte och vet inte. Och så frågar de så, men vart har han hojan? Jävla golare. Vart har han hojan och allt det där? Ja, nej, jag har fan ingen aning. Och så sa de så här, antingen så säger du vart han har hojarna eller så drar vi in ditt körkort för att du sitter här och kör bakhjulet på den här asfaltparkeringen. Det var det de sa. Men skitsamma, de gav sig till slut och han sa ju ingenting vart skiten var. Så att de lämnade. Och sen lyckas de stöta på Fälkan typ 2 dagar senare på samma ställe för en helt annan grej. Men då tar de in han på förhör i deras jävla buss. Så att han får sitta där och säga att han har bara sett den där Skobi några gånger i på en parkering. Typ. Ingen som vet vem man är. Nej, det är ingen som vet. Det är helt CP. Alltså. Ja. Man skulle kunna tro att det är du, men det är ju inte det. Nej, så att de har lagt sjukt mycket jävla tid på det här. Men fan vad ihärdig ändå, bara verkligen. Men alltså det känns ju som att det måste ju vara, alltså det känns som att allt som Critical lägger ut, blir inte det liksom? Ja, alltså, de hatar det garanterat. Ja, men han... För att han har ju, han sitter ju verkligen och, alltså de måste bli så kränkta av hans videos. Men du är ju egentligen i exakt samma sitt som honom. Ja. Du förmedlar bara ut exakt. De här dårarnas... Materialet, ja. Ja.
Så att... Ja, fy fan alltså. Nej. Men allt där hände inom en vecka. Och sen ja. Så sa de, oh, men vi har inte fått tag på någon kross, vi har inte fått tag på någon hjälmar. Du kan nämna ut dina grejer. Så closear de caset. En vecka. Fy fan. Men de gick ändå hårt den, ja, under den veckan. Ja, den veckan. Ja, fan. Men vart var krossen då? Ingen aning. Nej. Fan, ska han veta det? Nej. Fan, har du inte lyssnat på det? What the fuck? Nej, exakt. Nej, men ja. Ja. Mm. Ja, men då så. De lägger ner så mycket jävla energi på det där. Ja, så det är ju inte så att du har skapat världens jävla olycka. Nej, eller någonting. Alltså ett jävla bakhjulsklipp. Ja, men det där var samma som vårt jävla. Det är ungefär samma. Vi är inte heller orsakat något. Det var riktigt lite energi på vårt. Kommer du ihåg att förundersökningsprotokollet? Ja. Det var så 2-3 sidor liksom. Ja, det var så. Det var ingenting. Du lär ju ha fått något sånt också. De ringde och... Ingenting. Nej, men det är för att det inte gick vidare. Nej, för precis. För oss gick det vidare. Så då var det liksom låter jag. Ja, det gör. Och det enda som fanns i förundersökningen, det var samtalet med min morsa. Ja. Inte, eller förhöret med dig, förhöret med mig. Och länken till videon liksom. That's it. Och det var det vi tog. Alltså, det är så sjukt. Det är kul när de satte upp vår video i tingsrätten. Ja, på projektorn. Skitstort. Kom det reklam då, eller? Ja, jag tänkte säga, var det via YouTube-länken? Ja, exakt. Så visas reklam. Pengar! Yeah. Får vi tillbaka från Skatteverket? Kör ni igen! Nej, men det var jobbigt. Det man satt ju liksom. Och skrattade liksom. Ja. Genom hela videon. Har det varit lugnt sen dess, eller? Ja, fan. Ingenting. De sitter och bunkrar upp. Ja, fan ja. Material, ja. De tror fortfarande att det är. Det kommer säkert komma en jävla smäll någon gång igen. Ja, efter den här podden. Ja, exakt. Ja. Men vet du någon... Du känner ju ändå mycket folk som håller på. Är det någon som haft ännu mer problem? Ja, jag har... Det kommer nog komma en lång video om det eftersom det fortfarande är uppe, den här grejen. Det är ungefär samma sak som det här. Men de har fått en förundersökning på 300 sidor angående 6 eller 9 punkter, och det är typ bara olovlig körning. Olovlig? Ja, de har inte MC-kort. Nej, olovlig körning, vårdslöshet och grov vårdslöshet. Men de har inte MC-kort eller? Nej. Det hade inte jag heller haft om jag körde. Nej, okej. Nej. Har du tagit det nu då? Nej. Nej, jag kör ingen hoj. Nej. Vad man tänker om man ska börja. Ja, men jag kommer nog ta det sen. Det är kul med hoj liksom. Ja, det är kul att köra hoj. Så att om du ska göra det någon gång så alltså jag rekommenderar jag ta det. Ta det där kortet. Det är bra. Så att man får köra hoj. Det är ett schysst kort. Men när ni har varit i Monaco, mm. Hur törs de åka? Nej, fan, det har de går åkt in i Monaco? Det går inte att åka nej, in för jag i var där. Mm. Alltså. Och jag drog en fylla som fanns, låg jag spydde i en brunn där, och då kom det folk och bara du måste upp. Ja, de tar det direkt alltså. Men det är så sjukt, för det är så här, allt som inte är korrekt, eller de är riktigt hårda där. Finns så mycket poliser då? Ja, fan alltså, de har väl högst så här, snut per vad säger man? Kapp, ja, exakt. Ja. Och invånare. En på 50 eller något sånt. Ja, exakt. Men en på 50. Ja, men fattar du hur sjukt det är? Ja. Det tycker jag såg det inte supermånga där, men det är ändå det är ändå mycket. Det är skitmycket, men jag tyckte jag såg ett klipp när de åkte igenom där. Ja, det finns säkert någon som har gjort det, men du måste ju ha alltså en ultralaglig hoj ifall du ska åka där igenom. Så kan det vara bra med körkort och sånt. Ja. Men höjden där ovanför, det är ovanför Monaco. Mm, men det är det till i Frankrike. Okej. Ja, just det. För det, man ser hela Monaco där uppifrån. Ja. Man ser hela den liten. Ja, fan. Riktigt fett. Jag var bara med och filmade där. Några kompisar som åkte. Ja. Vart är det största skiten? Är det Tyskland typ? Ja, Tyskland... Sen USA är ganska stort, men det är fortfarande där har man så jävla bike life kultur om ni vet vad det är. I Tyskland? Nej, i USA. USA ja. Där ska man åka utan hjälm och med crossdäck. Ja, det ska vara Wild Out Wheelie Boys. Men de kör ju med de där crossdäcken som ser ut som slicks. Ja, fan ja. Det är inga dubbar kvar i mitten, det är bara på sidorna. Men det är ju det att det är säkert större där borta, för där åker de ju året runt. Här har vi problem med det. Fan ja. Så vad fan gör du på vintern? Ja. Du fortsätter dokumentera de här som åker. Ja. Lever på gamla meriter. Ja, just det. Men jag menar liksom, kan man köra någon hoj på vintern? Nej, liksom? Om jag åker någonting då är det cross då. Mm. För det går ändå att åka lite året. Ja, 110 typ. 110, vanlig cross också. Men typ i hall eller? Ja, eller? Det finns en indoorhall i Vallentuna som vi kör i ibland. Mm. Men annars blir det mycket enduro och sandtag bara för skojs skull. Ja.
Måste vara göra ont att ramla på vintern. Det är inte marken, fan, alltså jord, massa jävla liksom... frys. Ja. Alltså det där slutar. Det är hårdare än asfalt för fan. Ja, nej, jag åker inte när det är snö och minus liksom. Du vet, kroppen går ju lätt sönder. Ja, vet, jag slutar ju åka på vintern till slut för att så här, allt är stenhårt, du vet. Jag har kört sen när det var 15 minus några gånger och du vet, fjädringen och allting blir ju, det är inget funkar som det ska. Nej. Nej. Nej, jag kan tänka mig det. Det är inget bra. Du vet, ben går ju av lättare på vintern också. Mm. Så det är därför vi är sämre på motorsport i Sverige än de är, alltså, du vet, det är alltid Holland, Tyskland. Ja, för det är dit vi det är dit vi får åka om man vill bli bra på sånt där. Mm. Då får man åka dit och hålla på och åka hela jävla vintern. Mm. Alla de som svarvar sina jävla alltså crosskarriärer i Sverige också. Alla som åker till Spanien, Holland, Italien. Under vintrarna, det är billigt. Hur länge har vi pratat nu? Jag tänkte på kamerorna. 57. Men, det är bra. Men tjänar du nog pengar på det här? Jag antar att du tjänar pengar på shower och grejer. Ja, fan. Du jobbar väl inte längre, va? Nej. Så du... jag dokumenterar den här jävla snubben och tjänar pengar på honom. Ja. Men... Nej, men alltså, jag ska köra den här elektriker. Eftersom det är sån jävla säsongsgrej så kommer jag ändå köra under vintern, så kör jag vanligt. Men du har den dealen så du kan hoppa in. Ja, fan. Ja. Det är ju nice. Ja, riktigt sköna. Det är ju skönt att inte behöva grinda och elektriker året runt. Nej, fan. Mm. Det är jävla kul. Men du drar pengar på Instagram också. Ja. Det gör det. Fast det blir mer från sponsorer, inte från själva Insta. Okay. Fan. Ja. Bara tjäna på Instagram går inte, eller? Nej. Hur fan? Men det ska men det, komma men det, då. Det är ju alltså, men, ja. Alltså, det var det jag menade. Alltså, du har liksom sponsorer och sånt. Du gör typ också samarbeten och grejer också. Ja. Så att du inte lika mycket som er. Men... Fan, du har väl typ... Är du närmare 300 eller? 295. Jävla mycket följare alltså. Jag fattar inte. Hur gör du det? Jag vet inte. Jag har som sagt... Är det mycket utländska? Är det inte det? Du måste... Jag är störst i Sverige på... Vad ska man säga? Av mina följare. Mm. Men jag har fortfarande sjukt mycket utomlands också. Ja. Säg att jag har 20% från Sverige av 300 000. Vad är det? Ja, okej. Okay. Jag kan tänka mig det. För att alltså det är två, ganska... Då? USA. Ja. Fy fan. Tyskland då? Tyskland är med och sen Frankrike och Italien. Ja, de älskar den biten. Ja. Fan, alltid när man ser så här, jag vet inte om det är för att min algoritm visar det, men det är så jävla enkelt att få mycket visningar på sånt där. Har man en solnedgång och så åker man så här på en liten väg och så poppar man upp den på bakhjulet. Det är det som har blivit lite tråkigt med Insta. Man får inte lika mycket reach på när man gör något sjukt längre. Nej. Du ska feta klippa den. Ja, det ska vara fett, det ska vara smooth, det ska vara fint. Och en bra låt. Ja, exakt, en bra låt. Ja, jag vet, det är helt sjukt. Så det är därför det är lite tråkigt också att satsa så här extremgrejer, för att fan, man får inte... Men det är ingen idé att hålla på att göra. Nej, men det kanske, jag vet inte, man måste väl kanske... Jag antar att det kanske är någonting som du fortfarande också blir bättre på, att det blir mer smooth allting. Ja, fan. Alltså, du vet att allting liksom bara blir lite mer lent. Och... Ja, allt ska ju se lätt ut, men för det är det alla säger också. Hur fan får det så lätt ut? Men man har ju lagt tusentals timmar. Ja. Och det blir ju också... Du pratar ju ibland i du-form, men det blir ju lätt så. Mm. Alltså... För det är ju inte du. Nej. Nej, men det är ju lättare att prata så. Ja, det är det fan. Det blir mer inlevelse då. Det är roligare att skryta om någon annan. Tänk att det är en själv. Ja, exakt. Man kan inte drömma. Det är som att säga när Aspos laddar, ser det ut, han släpper ju ratten liksom, bara skjutsar iväg. Ja, det blir ändå värsta jävla. Det ser också helt sjukt ut. Han är fan helt galen. Han är ganska duktig på att köra bil. Jag har sett den på Rudskogen. Ja, i 250 eller vad fan det är. Kryckar in den. Nära barriären där. Det bara flyger skyltar och grus åt helvete där. Ja, men alltså man kollar på så här, alltså onboard-kameror som sagt. Det ser så jävla smooth ut. Det ser knappt ut som att han rör ratten. Nej, men han kastar iväg ratten. Och utifrån så bara, du vet, han bara pressar liksom. Det är inte lätt det där. Jag har prövat. Jag fattar inte hur de gör. För så här, de är ju så jävla vän med bilen. För när jag körde, allting gick så jävla tungt och grejer, tycker jag. Mm. Ja, du kör en RS7-an eller? RS5-an. RS5-an, ja. Ja, det är ju inte en RS5-an, men det ser ut som det. Ja, det är skalet från en RS5-an. Ja, men... Fan, ibland ligger jag bara och tänker på det. Jag vill bara pröva igen. Det är så jävla att drifta alltså. Det är så jävla häftigt med... Nu kommer du få skit. Vadå då? Vi satt så här. Ja, fuck off allihopa. Men det är en kille som kommenterar det på varje video. Ja. Släpp mickarna för i helvete! och sluta bryt tobben och prata eller?
Och jag tror jag bara kollade igenom den igen. Bara, fan, vi avbryter väl inte han, eller? Nej, jag vet inte heller. Nej. Alltså, inte överdrivet mycket. Nej. Är det mer, jag tänker, är det något mer folk kan fundera över som de vill ha svar på? Många undrar om krascher och skit också. Ja, men det är det vanliga. Har du... Vad är det värsta då? Värsta... Det lär inte vara värre än Collins, men jag tänker att nej. Det kan känns vara ju ganska illa ändå. Att, det känns ju inte som att det är så mycket brutna ben. Det är mer man fan, det är slipar sig in till benen. Liksom. Ja, det är mycket äckliga skrapsår. Alltså. Men den värsta egentligen alltså, för sjukhusmässigt, det var den här bara med handen. Så det var inte så illa egentligen. Men jag bröt alltså, varenda ben i hela handen. Båda benen vid armen, handleden. Båtbenet var på tre ställen, alla ligament, allting var liksom helt trasigt. Men det var på en crossbana och sådär, så det var okej. Det var med en annan stor, jag vet inte om ni vet om det är, Sarash. Ja. Hon valde att köra med gips när vi skulle ta en bild, jag och Felix. Så hon fick gashäng, klassiska gashäng. Ja. Så hon skickar hojen framför mig medan vi håller på att åka bakhjulet båda två. Så jag åker rätt in i den där och flyger. Han bara, kan nog gå 60 blås kanske. Landar direkt på armen. Så att den står ju bara så här. Så att jag går upp till Felix som står typ 5 meter ifrån mig. Bara, jag tror jag bröt handen så här. den går så där. Körde hon med gips? Ja, hon körde med gips på gashanden. Gashanden? Smart va? Fan, kommer du ihåg, nu vet jag inte om det här behöver klippas eller någonting, men hon hade, det här är många år sedan. Jag körde en show, Fälkan var där, på MC-mässan. Mm. Så hade hon en kille från Sydafrika. Uff, det är där hela den här grejen kommer. Ja. Ja. Jag vet inte jag också hört mycket. Jag tror jag vet, för det här är på igenom hela den här domen. De hela... har ju snott en get. ja, det är så jävla skevt. Kolla, nu går Felix. Du blir sugen på att hoppa in. Nu ska du kunna hoppa in egentligen, Felix. Det vore ju kul. Ja, men visst, han var fan med i... Ja, du om någon har ju bra info. Även fast att han var, det är gammalt skit. Han var ju med i... Han var med och filmade hela getstölden. Alltså, men varför snor man en get? Typ där jag bodde, uppe i Dalajärna eller någonting. Var det inte uppe i Dalarna någonstans, eller? Nej, det... Men då hoppar man bara ut och tjålar den här jäveln. Där snodde de hojen, tror jag. Men jag vet, inte, det, jag vet inte om hon... Jag vet, alltså jag vet inte, fortfarande inte vem som blev dömd för vad. Mm. Men han är ju utvisad. Ja, han var utvisad. Så jag vet inte om hon var dömd för stölden eller någonting. Så jag ska inte säga allt för mycket. Han var ju en loose kid, kan man ju säga. Han, ja. Ja. Han var riktigt svår. Mm. Men som sagt, jag är inget emot henne. Så jag skiter i det där. Det var jävligt länge sedan. Men det är en jävligt rolig historia. Nej, men det är så jävla konstigt inte... för det kom liksom från ingenstans för mig i alla fall, som är helt utanför. Nej, men jag och Felix hängde hur mycket som helst med henne innan. Alltså, hon är fan driftig, om man ska säga så. Alltså, hon är svinduktig. Men hon kan ju faktiskt stegra om man jämför med många andra som är Instagram warriors liksom. Ja, så egentligen vad fan hon ska ha cred för. Alltså, hon drar ju fortfarande supermotard communityt framåt också. Ja, och hon är så jävla liten och alltså det hon hade ju den här överdrivet stora pickisen också. Ja, exakt. Fan, hon gillar ju det där. Hon var med på någon frihamnen. Ja, hon var med på mycket. Ja, hon kör framåt volten. Frambromsen låste sig typ. Ja, exakt. Så. Men det där blev också en meme, att det var en sten, ett stenkorn som kom in och låste bromsen, att det inte var hon som bromsade. Ja, just det. Det var det som var. Det var att den, överlevde geten. Ja, fan. Den hittade den bak i någon jävla... Den fick komma tillbaka till sitt vanliga hem. Getrud, som den heter. Hette den Getrud? Gertrud. Ja, Gertrud. Gertrud. Varför? Ja, det är så jävla skumt. Ja, och hur fan torskar man på det? Jag tror att hon blev så jävla påverkad av den snubben. För han, alltså, han var riktigt... Mm, jag tror att han var så jävla speciell. Alltså. Ja, men du träffade han. Han var... Ja. Fan vad han hette. Jared, ja. Ja, du vet, det var, han såg ut som Metta Melisha gjorde på när de började liksom. Mm. 2000-talet. Rak kepa åt höger och det var tatueringar och piercingar. Han var så jävla. Jag tror att, nej, men så här, jag har aldrig sett det som att hon var
det att det var hennes jävla grej liksom, utan mer han. Direkt jag hörde det så visste jag att det är den där jävla dåren. Ja, nej men det där var... Jag vet inte, vi fick nys om det där. Det var inte, men vi hörde, men det, jag tror att Fälkan ut också om det där någonting. Ja. Det var ju en liten twist. Vi ville ta avstånd för det där också. Fan, det är den sämsta publiciteten. Att vi hade hängt med henne hur mycket som helst innan. Ja. Och sen så kommer de tillbaka med en get och en stulen hoj från en annan krosstjej. Men hur fan torskar man på det där? Åkte hon på det eller han? Jag vet inte. Men hur torskar då? Det var någon som såg att geten var... Så de hade ingen mellanvägg på en transporter, tror jag. Så de stod rätt in och då stod ju geten och pikade bara i mitten liksom. Jag tror de hittade geten i bakom en bil. Stoppade polisen liksom? Eller vadå? Nej, de var ute och badade eller någonting. Och då hade någon sett den på parkeringen när den bara stod. Så hade de sett en get i framsätet liksom. Ja, det är lite, så då ringde de in, för det var ju varmt som fan den också. Okay. Så då ringde de väl säkert in bara för det. Ja, det står en get här inlåst i bilen. Så jag tror att de åkte lite på något så här... djurmisshandel, vad heter det? Ja, djurplågeri. Ja, exakt. Jo, men det där, det kommer jag ihåg. Det åkte de på. Ja, spännande. Sen, jag vet inte vad det var som var värst, om det var hojstölden eller djur... Ja, ingen men aning. Det känns för att hojstölden när de, känns ju... Det roliga var, de torskade också med den där hojen. Och han lyckades ju köra in i en civilpolis med den stulna hojen, vad jag vet. Så att han åkte på det också. Sådana killar som bara gör allt. Ja, det ska det krävas en del för att bli utvisad. Ja, oh, fan, i fem alltså, det är inte många som blir det. Nej, men det är inte en djurplågeri så blir du utvisad. För jag såg bara för mig, get away Stockholm. Get away Stockholm. Ja. Så jävla dåligt. Ja, den är dålig. Den är torr. Ja, herregud. Har vi kameror kvar? Ja, då. Den där har vi resten av livet. Så att vi skulle kunna köra 3-4 timmar om du vill. Ja, då kan vi gå på en till bärs. Men minnet då? Ja, det är 2 timmar. Ja. Men nice. Har vi något mer vi behöver täcka? Ja, jag vet inte. Vi måste bli bättre på att ställa ut frågor till publiken. Ja, jag vet. Vi är riktigt dåliga. Men det är alltid för att när vi ska göra en podd så är det allt så här. Nu skrev jag till dig i natt. Ja, den där killen har ju noll framförhållning. Jag har skrivit till mig 3 gånger. Och det är alltid 3, men jag lyckas alltid vara vaken också när du skriver. Och då var ändå planen att vi skulle göra det här igår. Ja. Igår morse skulle vi dra av den här. Var podden. Ja. Så om man skrev till dig i natt... Det går bara att få tag på Marcus mellan 12 och 05 på natten. Mm. Du kan skriva något till Marcus mitt på dagen, men han svarar mitt på natten. Ja, och då svarar han snabbt, som fan gör han. Ja, jag är en riktig jävla nattuggla. Men alltså, igår, jag vet inte, det hände någonting med mig. Det här har hänt en gång förut, för typ ett halvår sedan. Det är bara, jag bara kliver upp på morgonen och allting snurrar. Ja, men jag har också någon gång så här har jag också haft något så här, man typ yrsel liksom. Ja, det är brutalt, alltså jag kan inte stå upp. Blev jag neddrogad? Nej, ja, det måste vara Ilona som har gjort någonting i kaffet. Hon vill ha mer. Nej, men alltså, jag vet inte vad det är. Det är ju, men jag vet inte, jag blir inte jävla rädd. Men för min pappa hade sådär en dag och då fick han så här kristallsjukan, heter det. Du får något fel i öronen. Så balans. Jag tänkte bara att jaha, nu ska jag ha det här 2-3 veckor. Sen, så att jag sov bara hela dagen igår. Alltså så här, när man tar upp någonting som lyser när man allting snurrar, då är det bara man spyr ju. Så jag sov hela dagen, sen så pratade jag med typ när jag vaknade vid 8 på kvällen. Ja. Vad har du för dygnsrytm? Den är helt fucked alltså. Ja, jo, det kan jag fatta. Men kolla, idag var det bra. Ja, idag. Du svarar mig typ 10:00 i morse. Ja, det är helt sjukt. Ja, det är sjukt. Kan om jag vill. Ja. Nej, men alltså annars stort. Så, jag hatar att gå och lägga mig. Ja. Ni ska fan inte snacka, inte du heller. Ni är alltid nej. Ja. Men jag går ändå upp tidigt oavsett när jag går och lägger mig. Hur tidigt? 9. Ja. Men det gör man ju. Det gör ni fan inte. Du är bättre än han. Ja, men lugn. Jo, men 9 går vi. 9, det är då jag har min alarm i alla fall. Men sen när jag ställer mig upp i 9, det är ju... liksom. Exakt, ja, men jag är larm på 9, men sen när jag ställer mig inte förrän 2. Det är... jo, nej, men alltså jag sticker väl egentligen aldrig här. Jag ska aldrig hemifrån senare 11, liksom. Nej, det är... Nej, men så här, vissa dagar har jag så här... När jag väl filmar så är det mycket. Och då sover jag typ ingenting. Alltså jag kan ju dra iväg och vara här i Stockholm en helg. Och då kör jag bara. Du vet, man åker till och filmar någon bil och någon jävla event och bla bla bla. Sen är videon ute på en måndag, då
Men är allt så jävla spontant eller har du grejer planerat fram? Alltså det är aldrig. Ingenting. Alltså. Ni då? Ni lär ändå kunna ha en tidsplan när ni har sådana här jävla projekt. Nej, ingen. Nej. Jag har ju alltså det är liksom, vi har alltid varit så, det är allting sker ganska spontant. Alltså man kan ju tro att det är planerat ända, men det är så här, det där man planerar, det är typ så här, det enda man planerar, det är liksom så här, ja, men typ som att ja, vi ska göra det där. Men sen när det blir av och liksom, alltså. Ja, men det så fort som möjligt bara typ. Ja, men typ. Och så en dag så bara, men nu gör vi det här. Och sen en annan dag så är det bara, nu gör vi det här. Liksom lite så. Många tänker nog att så här, en video i veckan, fan, det är väl lugnt liksom. Jag tycker så det är tid alltså. Det tar. Det är tungt. Speciellt om man vill göra någonting bra. Alltså, ja, det men det är det handlar om. Alltså, vi har alltid varit så att, har vi inget vettigt att lägga ut, då lägger vi inte ut det. För att det finns ingen mening. Nej, visst så är det ju. Men jag försöker ju så här, jag gör ju aldrig en video som är så här, nu, jag gör det här. Utan det var ju folk vet, så mycket grejer. Ja, folk vet att det kommer en vlogg. Som när du var med. Mm. Eller vem fan det nu? Du var med i alla fall där. Men, och då, sen efter det så åkte jag iväg och så åkte jag till Fälkanon på Königsegg och. Ja, det händer ju så jävla mycket mer än bara ett koncept. Så att fan, typ. Ja, det tror jag folk verkar gilla det i alla fall. Det här kan hända fyra olika grejer. Och den här videon kommer vara massa. Vad händer den videon då? Ja, det kan jag inte säga. Får nog se nästa vecka. Ja. Men, det är kul så. Det är inget som är gjort än. Det är roligast för mig själv också. Ja. Mm. Och bara åka runt och göra massa grejer. Och sen det som är bäst från varenda ställe är bli med i videon. Sen så är det inte så jävla ekonomiskt, för man åker ju överallt ingenstans med en R6a från 2021. Nej, det är inte ekonomiskt. Men den ska bort korrekt. Nu om någon är sugen på att köpa den. Ja. Aldrig barnkörd. Aldrig körd jävligt. Jävla onödigt det där var. Jag åkte typ tre varv åkte jag och då är ju bilen barnkörd. Ja. Men där har ni på bevis att den drar ju faktiskt en SV. Ja. Du! Hur? Ska du ta det där nu eller Kalle? Ska du breaka det? Ja, vad ville du säga? Nej, alltså, jag kände ju bara rent spontant att det inte är möjligt. Nej. Och det var det inte heller. Alltså, Jocke, han började ju på trean. När vi låg från 30 blås. Vi körde från 30 blås ungefär. Rullande dragare. Körde inte automat? Han låg på trean. Alltså, jag vet inte om det var ekoläge eller vad fan det var. Men han låg på trean och stämplade fullt på 2000 varv. Det fanns noll effekt innan 5000 varv. Så att 2000 varv och sen vid 5000. Han kom igen på slutet, men han började på 1 eller 2. Gjorde han inte? Jo, men det gjorde han. Nej, det gjorde han inte. Men han började på 1 eller 2. Jag lovar. Då hade han spärt skiten i den där R6an. Nej, grejen är att jag tror inte att den där bilen är så jävla mycket värre för att den har inte vridet. Men den är snabbare. Alltså. Ja, på den, topp. Men kör man den som den ska köra? Den ska köras på höga varv. Det är en V12 den ska köras på väldigt höga varv. Den har ingenting på 2000 varv att göra. Tomgången ska vara över 2000 varv. Ja, tomgångsjärnen ska så den ska vara liksom. Nej, alltså, det är klart, bilen går ju värre. Men sen 1100 newton i vrid, det sticker ju direkt. Ja. Och de där bilarna har ju typ lika mycket vrid som häst, tror jag. Ja, jag är dålig på de siffrorna, den ska vara fruktansvärt snabb den här bilen. Ja, den väger ju typ 1500. Ja, exakt. Det var väger. Den är ton mer. 1,3. Med den distansen, då är den ju för fan, då är den snabbare än våran R6a. Eller då är våran R6a också snabbare än SV:n, och det är liksom fan lugn alltså. Men alltså, kände du när du åkte den? Fy fan, vad hetsig biljäveln när man åker på. Ja, den är riktigt. Den är rå. Den är rå. Man ska köra den där. Höll inte på med paddlarna, det blir bara för mycket. Kör man den där i sportautomatläge, då är den med. Den är skitsnabb. Ja. Men jag vet inte varför den låg på så låga varv. Det var väl att den var i vanligt läge. Han måste ju slå på paddlarna eller något, jag vet inte. Den låg på trean på 2000 varv. För jag sa det till honom, den är nästan jobbig att köra på banan, för den är så jävla. Den är så jävla hetsig så det är helt sjukt. Ja, men det är så. Men den är också jävligt responsiv. När man trycker på gasen, så fort den nuddar gasen så blir det liksom så. Ja. Mm. Ja, den är helt jävla otrolig. Ja. Den är fin. Har du åkt en riktig jävla Lambo? Nej, aldrig. Hur mycket bilar har du hållit på med? Du har ju ändå en Cupra, eller? Ja, jag har det. De är väl lite vässade? Är det Seat som gör dem? Ja, eller? Det är det. Fan, den går väl ungefär som R8. Nej, det är bara en jävla bajtad Golf R väl?
Ja, exakt, det är samma. Men jag, alltså, jag är inte bilintresserad på det sättet egentligen. Jag har ju bara det som en daily driver. Alltså daily driver. Ja. Men det är kul att ha en, alltså, när det finns lite effekt i alla fall. Men det känns ju som Cupra folk, de tror att det där är värsta grejer. Det är den där framhjulsdrivna 300 häst. Nej, fyrhjulsdrivna. De har blivit fyrhjulsdrivna. De blir det. Ja, gamla, exakt. Gamla, ja. Framhjulsdrivna. Men den vi körde på STC där. Ja, men det är helt värdelöst. För det är så här, det var också någon så här strax under 300 hästar framhjulsdriven som vi körde. Ja, för den var 290 och, förut eller något, ja. Sånt där. Ja, och så bara, du vet, kör och det händer, det bara spinner ifram. Och hela ratten, alltså det var skit det att köra. Det var väldigt konstigt att köra. Liksom. Ja, det var så meningslöst. Så snabb framhjul. Men nu är jag ju kränkt Tobbe, tror jag. Han älskar ju när framhjulen spinner. Ja, från förra på. Man har en bil när man är ute och framhjulskränga lite. Man känner ju ibland vad du vill bara. Du bara hoppa in i bilen så får spinna framhjulen. Nej, jag har aldrig känt. Ja, nej, men alltså, de är säkert skitbra de är, men blir det dubbelturbobygge nu? Ja. Det känns, jag köpte en tiggsvets för 30 papp nu. Så vi... ja. Är det för att göra fina... Nej, vi kommer nog inte vara tillräckligt bra med, nej, den svetsen tills dess att de rören ska byggas. Vi har faktiskt snackat med en snubbe som ska hjälpa oss med det där. Uh-huh. Jävligt duktig snubbe. Jävligt duktig snubbe som ska hjälpa oss med just det här. Och han ska få svetsa titansystem. Så det är avgassystem? Ja. Det blir inget långt till dem där. Nej, därför kan vi köra titan. Så det blir längre än Lambon. Lambon har ju avgaserna mitt i. Den här har ju, den måste ju ändå gå ner ut. Mm. Det blir ju... ja, det blir typ en meter på varje sida. Ja, är det för att de är vänd åt fel håll eller vad? Ja, alltså, eller, nej, men du vill ha X-pipe. Du vill ha X-pipe. Så de, först ska de ihop. Men Lambo går rätt bak från grenrören. Lambo går ut så här. Då, de här vänder bortåt och sen tillbaka. Ja. Det är för att de är ju så långt, de är på varsin ände av stötfångaren bak. Och det är ju också, alltså turbosen är också på varsin ände. Vi vill ha X-pipe, så ska de först gå ihop, bli X-pipe. Sen ut till ytterkanterna igen. Kommer han se aggregaten i bak? Så ja, in i helvete. Det är ju så halv, in. Det är liksom halva poängen. Aggregaten ska vara där. Alltså luftfiltren ska vara liksom typ vid bakhjulen. Vi ska ha titansystem. Det ska vara så här snyggt, blått, flashigt. Har ni sett den här hurrakanen som är... Den har ett jävla lastbilsrör upp så här. Har ni inte sett den? Nej. Den ser helt större. Den är helt nerplockad. Man ser knappt den i hurrikan. Dubbelturbo. Så har ni ett sånt här stort jävla avgås. Det tråkiga det är ju att, alltså, vi bygger dubbelturbo på den här. Men det är inga pengar som det är inga pengar man får igen på en sån bil. Det är fortfarande en R8 V8. Det kommer bli jättesnyggt. Och vi kommer göra det. Det kommer bli så jävla seriöst. Så att det är helt vidrigt. Vi köper ju turboaggregat också för så här 30 000. Vad är det för aggregat? Garrett GTX-serie. Så det är så här kul lagrade. Top of the line. Turbos liksom. GTX 2860 här. Ja. Det går inte hand i hand med det bodykittet. Nej, bodykittet är Linglong liksom. Och så kommer det liksom top of the line turbobygge. Vad heter de där bilarna? Linglong eller vad heter de? SsangYong. SsangYong. Det är som en SsangYong-epa här. Ja, det är liksom för att de blir mobbade alltså. SsangYong-epan. Oj, oj, oj. Rasistiskt eller SsangYong? Ja, just det. Eller sorry. Ja. Sorry. Nej, ja, men nice. Så det där kommer att bli svinfett. Kommer det bli. Kommer det brutalt. Har ni beställt där eller? Vi har börjat reka. Vi har försökt få tag på lite sponsorer. Just för att aggregat och sånt är så fruktansvärt dyrt. Men det är svårt. För att aggregaten... folk har ju ganska dåliga marginaler på sådana här. Typ, alltså Garrett. När det inte är deras egna varumärke. Alltså de har ju typ så här 20%, 20-30% i marginal. Så att, ja... Det är svårt att få spons. Vem har hört av er till? Turbo? Nej, jag tänker inte outa vilka vi har hört av oss till här nu. Men vi har hört av oss till några företag. Nej, men då har vi något sig framåt. Det är inte skitmånga som säljer just de aggen. Och vi vill verkligen ha de aggen. Ja. Liksom. Men det blir säkert skitfett. Och den kommer inte bli brutal. Vi kommer inte åka 1000 häst. Men det blir typ 550 hjul så typ 600 någonting i motor. Har folk använt de aggregaten till de motorerna? Nej. Finns ingen som bygger på de här motorerna? Nej, typ inte. Det är så idiotiskt. Ja, det är ingen som gör det. Det är efterblivet liksom. Men V10 är ju populär. Och... Då har man lite större. Ja, men det här kommer bli skitbra. Kommer bli. Toppen kommer det bli. Det kommer. Och sen när folk byggde den på de här motorerna, då fanns inte de här agen. Det är den senaste ja, okay, okay, okay. Bilet och allting. Ja, perfekt. Ja, det kommer bli svinbra. Det kommer det bli. Men som sagt, det blir inte så här...
Det kommer inte bli så här våldsamt jävla 12 med en häst snabb, men nej. Som sagt 600 någonting emot 200 extra liksom. Det, ja. Det är det som saknas för att det ska bli en, den, en alltså, rolig bil. Den kommer typ gå som en split ny R8. Ja. Kommer den göra. Nya VT igen. Ja, så kommer den gå. Ska den ha kvar den eller? Eller ska ni sälja den? Ja, vi säljer väl den till säkert om ett år ungefär eller något, till nästa sommar eller något. Men vi kommer ju ha den nu och vi kommer bygga lite på den och sen köra den lite i vår. Sen så kränger vi den. För att det, man vill röra sig vidare också. Ja. Det är en skitkul bil och asball bil och vi vill ju göra lite grejer med den. Men sen så vill man ju också röra sig vidare. Köpa en krockad Koenigsegg. Ja, men typ. Exakt. Det är budgeten är snart där. Exakt. Nej. Fan. Men alltså köpa någon så här smälld Ferrari, Lambo, Porsche. Alltså. Men smälld Gallardo. Ja, V10 dubbelturbo. Gallardon, det är det. Gallardon går också upp i pris. Att så här, en Gallardo ligger typ på en mille nu. Och då har du fortfarande Huracanerna på 1,5. En 458 det blir så här, typ. Ja, en 458 krockad hade varit drömmen alltså. Där är det väl dubbelturbo i den? Nej, nej de är naturally aspirated som de säger. Ja, då är den ball. Den är det hade varit drömmen. En röd 458 smälld. Sopsmälld. En sida hade varit perfekt. Riktbänksmälld eller? Nej, men en sida. Så inget är ju riktbänksmälld längre. Det blir typ bara grejer. Ja. Precis. Är det? En sida där du har liksom skrapat i något längs med hela sidan hade varit perfekt. Helst inte T-bonad så att bilen är liksom... Exakt. Ni bara, första gången ni ska föra mig bara åker i cirklar så här åker bakom den och går så här crab walk eller fan. Nej, men det vore ballt. Ska vi säga tack eller? Ja, det här var skittrevligt. Tack så hemskt mycket. Första gången jag ens träffar dig. Det är så sjukt. Ja, det känns som att sjukt. Det är så många människor som har stött på fram och tillbaka hela tiden. Jag måste ha träffat dig en gång. Vart då? När du körde EPA när du var 15. Ja, är det en till sån här grej? Har du haft en blå epa någon gång? Ja, det är minst. Duett är det 940. Det kommer inte. 940? Ja. Känner du Pontus Lindblad? Ja, han känner jag. Ja. Han känner jag. Jag kommer att rädda dig någon gång när du fick punka med den epan, tror jag. Jag kommer någon domkraft eller något skit. Ja, i Solna. I parkeringsgaraget där. Ja. Sjukt. Kommer en transporter. Ja, inte en firmabil. Ja, jag hade... Ingen aning. Jag tänkte på det nu. Ja, det var länge sedan. Det var riktigt länge sedan. Sjukt. Men det jag tänkte säga det var ju att man träffar ju så mycket människor. Du vet, man har träffat typ alla de här som är ändå ganska stora i Sverige på oavsett vad det handlar om, har att göra med så här, som hänger på sådana här event har man träffat. Men jag tror aldrig träffat dig. Nej, det är ganska sjukt. Aldrig stött på varandra. Aldrig ens sett dig på något event. Ingenting. Felix har vi stött på några gånger. Ja, Fälkan har vi stött på. Ja. Alltså, det var inte jättelänge sedan vi satt på varandra heller. Jag såg ju första gången. Jag tror första gången var när vi... Jo, det var när du var... Utanför fordonsbolaget. Exakt, när jag kom och skickade upp den på slangen. Mm. Eller han, den där snubben, Skobi. Men vi träffades ju aldrig då. Nej, egentligen inte. Sen andra gången var vi har snackat en del. Vi har träffats på LV. Såklart vi har gjort det. Fy fan, jag så gärna vilja göra... För när Olof var runt och skulle köpa den här jävla Birkin-bagen på Hermès så ställde han sig ju kö där utanför. Det behöver man inte göra om man ska gå in om man har handlat för, om jag säger så. Så jag hade velat gjort en video där man bara, det är lång jävla kö, så går man bara rätt in och så skriver någonting att så här, vad håller du på med liksom? Har man så här mycket pengar som man har och handlar så jävla mycket, om man har ett konto hos... Ja. Som han säger att han har. Då har du en kontakt. Och så skriver du så kommer du direkt in. Ja. Ja, det är lite han är fucking kryddare man. Ja, men jag tänkte på att han stod där utanför och väntade. Och folk gick in och ut hela tiden liksom, förbi. Så. Ja men du slår ju stå i kö. Det gör man ju. Ja men när de stod i kö. Ja. Utanför butiken. Så gick folk in och ut hela tiden. Alltså många har du handlat mycket hos typ Elvis så har du en kontakt där. Ja. Men då har ju du det. Ja då har jag. Så du bara springer in i bilen. Nej, men så här, jag står ju också i kö liksom, men så här, är det någonting att jag vill ha någonting som han ville, då är det bara, då kollar man ju först bara, finns den liksom. Ja. Man beställer någonting eller bla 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 och då kommer du direkt in. Så att man märker ju direkt han håller på, det är bara fan nu får den där jäveln efter mig. Vi klipper det här. Men jag fattar inte, jag hade spytt över mig själv om jag gick runt eller på så där. Mm. Man kom, filma Enko nu, jävla coolt. Jag bara, nej. Ja,
Nej, men skitkul. Ja, tack som fan att jag fick. Ja, men tack för att du kom hit. Kul som fan. Trevligt. Snacka lite skit. Ja, verkligen. Sådär. Kul att ni har tittat ända hit. Det är ganska lång. Längre än normalt. Nej, en halv är väl... Fan, vi har legat under en timme med vissa. Ja, det var väl när vi skulle sticka iväg till den jävla go-kart-grejen. Ja, och cowboy. Han lär man hålla kort. Annars blir han... Han stannar flera dagar annars. Han gjorde den ändå. Ja, puss på dig. Välkommen.